efter skolan. Men jag säger till mamma att vi ska käka på pizzan efter skolan. Så kommer hon bara, du har inga pengar, vi tycker så att du har kupongen. Jag ringer nu. Nej, Robin! Det är disco-remix. Vad är det för något? Sätt på lilla hjärtat. Pratar du med? Jag har en på. Hälsa på mig. Jag ska hälsa på Nemma. Hälsa från Jennifer. Hälsa från Jennifer. Hälsa att jag också tycker att Tina är full. Ja, men Härifrån trädgården finns det pojkar som jag blir så glad. Det skatt jag har sett på många, många dagar. Jag tycker om dig och du tycker om mig. Lilla hjärtat, jag tänder så på dig. Jag vill så gärna ha sex med dig. Lilla hjärtat, jag tänder så på dig. Jag vill så gärna ha sex med dig. jag ska hälsa på mamma och vi ska hålla käften. Den där sjunger för Matildas pappa. Vad? Jag får kolla vad det låter. Filma där, de är med mamma. Så lägg ut ett snacka med Eva. Eller men är det Allen! Ja, jag har. Okej, det är glatt. Jag slutar den här lektionen. Baby, we can do it, we can do it all night. With your body, body, do it all right. And Ja, men kan vi inte efter det, kan inte du göra det till typ 6 eller någonting? Så går vi till Kärnby. Ska vi ha potatisgratäng till? va? Den ska skaffa mig! Okej. Ja. Okej, pussar. Jennifer! Jennifer! Vi går till pizzan och käkar direkt efter skolan. Sen när vi kommer hem vid typ 6 ikväll käkar vi fläskfilé och potatisgratäng. Sen fortsätter vi köra. Måste inte göra någon. Jag drar! Vad gör han? Han bara ställde sig. Han bara stod där. Kan inte vi hoppa upp? Han började dra det så bara vänta nu. Nej. Han bara gå till. Va? Alltså titta. Nu kan jag inte missa. Vi är igen. Kommer ihåg hur vi gjorde? En gång till. Kommer ihåg hur vi gjorde nu? Häng med nu. Häng med nu. I love rock and roll. Jag ska lägga ut på YouTube. Du måste skicka länken till mig sen. Kolla här. Titta, titta. Vänta, vänta så här. Vi petar han i arslet. Emma. Alltså,
ska klappa honom på huvudet, upp lite. Nu. Pet. Hallå. Lägg ut det på en gång. Om det går. Alice, den här ska få göra. Du kommer aldrig gå. Ja. Jag fick slå sönder det. Du slog sönder ditt knä. Okej. Ja, men... Det är kuster, Robin. Nej, men visst gör det. Det här är David som sitter i den stället.